När jag kollade upp skolan var ganska dyra, så var det så okej, men får man lära sig någonting om texturerat? Alltså då sa jag ju afrohår, får man lära sig någonting om afrohår? Och man sa, nej, men du kommer få lära dig om hår. Och jag var så här. Fast. Ja. Hej på er och välkomna tillbaka till Dialogiskt. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vi är väldigt tacksamma för att ni fortsätter dela vår kanal, att ni fortsätter subscriba och framförallt tipsa era vänner om vår kanal. Ni är vår livlina, så fortsätt gärna göra det. Sådär ja. Denna gång har vi en gäst från Stockholm. En kvinna som är entreprenör och mamma. Det är den titeln jag har fått tillstånd att lägga på henne. Jag vill ju lägga så mycket mer, men det kommer vi komma fram till. Jag vill välkomna dig till Dialogiskt, Sara Ozard. Fem. Det var mycket så här knuckle-hälsningar idag. Ja, verkligen. Kul att se dig. Det är jättekul att vara här faktiskt. Mm. Det är på tiden. Mm. Jag har varit på gång någon gång där med... Det kanske inte var så relevant innan. Alltid relevant. Så kan det ju vara. Men jag tänker att vi börjar direkt så här. Jag har alltid funderat på vem du är. Jag känner ju dig personligen, så att vi ska väl inte gå in lite mer sådär. Men jag tror att många undrar vem Urban Hair Sara är. För att om vi börjar med det du gör, liksom det här med hår, textur. Mm. Så många kanske inte förstår sig på vad just det ordet textur betyder, men det är liksom afro. Mm. Allt hår som inte är rakt. Liksom. Allt, ja, precis. Texturerat hår. Hur många finns det i Stockholm? Som håller på med textur? Alltså jag vet inte, jag håller faktiskt inte koll på. Nej. Jag har faktiskt ingen aning. På riktigt, jag har faktiskt ingen aning. Och då tänker jag så här, men väldigt få är lika kända som ni. Alltså jag känner ju inte till så många, men jag tror att det finns. Mm. Men sen så tror jag att också det finns en viss medvetna, alltså de här medvetna kunderna. Mm. Då kanske Urban Hair är topp. För jag tänker också på just namnet. Mm. Urban Hair. Mm. Alltså vem kom på det namnet? Jag kom på det faktiskt för att alltså det finns en historia bakom Urban Hair. Mm. Varför det var. För att jag behövde ett namn som beskrev mig lite. Mm. Och inte... Alltså urban betyder liksom stad utanför innerstan, och jag har alltid känt mig som den personen, att jag liksom inte passar in i stan. Jag är inte så långt utanför, men jag är inte inne i stan liksom som, alltså mentalt, jag förstår vad jag menar, mentalt som person. Så att jag kände att det var ett klockrent namn för företaget. Och så hade jag en tjej som jag jobbade med då, som visserligen, jag förklarade liksom min vision om vad jag ville. Alltså vad namnet skulle verkligen förmedla någonting. Så de slängde ut en massa namn, så fastnade jag på Urban här. Mm. Och Urban är ju, alltså om man liksom, nu kanske är min tolkning, rätta mig om jag har fel, men att det också är lite så här någonting som anpassar sig till något annat. Mm. Urban, alltså. Ja, alltså så det har ju också blivit mer typ så här, men urban music, urban, det är mer urban, så här, mer, ja. Mm. Men det var inte min tanke när jag... Fast det blev ändå ringa på vattnet. Ja, det blev verkligen det. Det var det ju, alltså det var inte så... När vi startade Urban här för nästan 13 år sedan, då var inte Urban så stort att använda när man beskrev vissa genrer och vissa liksom... ja, jag vet inte. Det var, för mig var det klockrent. Mm. Ja, men det är klockrent. Och då kommer vi in, alltså Urban, och du förklarar lite grann hur du anser dig precis som ditt... Alltså det här är ditt skötebarn, det här projektet. Mm. Men också att så som du också ser lite grann på dig själv. Mm. Att du är stan fast ändå inte stan. Ja. Fast, ja, och sådär. Så jag tänker att vi... Vem är Sara? Hur skulle du få så här? Alltså Sara är ganska simpel. Hon är liksom bara en mamma. Mm. Alltså från den dagen jag fick mitt första barn så var jag bara en mamma. Mm. Alltså det är typ det enda, kan man säga, uppdraget jag har i livet som kan avbryta mig mitt i natten. När jag jobbar, när jag ute och dricker, när jag, alltså vad jag än gör, så är det här mammarollen, den kommer alltid komma tillbaka. Så jag tror att det är det jag är
Först och främst. Och sen så företagare, för det är väl bara där jag lägger min tid. Företagare. Har du alltid haft den här företagarandan? Var kommer den ifrån? Ja, alltid. Alltid. Jag tror den kommer från familjen. Alltså, den kommer från min mamma. Mm. Det kommer från mina... Alltså, jag tror bara att det finns i vårt blod. Det har alltid varit där, liksom. Jag insåg ganska... Alltså, jag tror att... Ja, jag har alltid sett mig som en företagare. Mm. Alltid funderat på hur man kan göra... Alltså, göra mer av det man har. Hur man kan komma längre än vad man är. Mm. Ja. Men det har alltid funnits där. Ditt första minne då? Så här, kommer du ihåg ditt första minne som är förankrat i familj, trygghet och kärlek? Kan man säga så? Ja, alltså när jag tänker, det är så sjukt för jag brukar fråga folk ibland så här, men hur långt bak minns du i barndomen? Jag minns inte så mycket, men jag har ett starkt minne, det är när vi bodde på, vi hade precis flyttat, vi bodde typ så här på Comhotell. Och min bror brukade, han brukade alltid köra mig på cykeln, skjutsa mig på cykeln till dagis. Mm. Och jag älskade ju djur. Så att varje dag så brukar jag typ på vägen, åker vi förbi zon, så brukar jag säga så här, kan jag få en kanin här var på vägen hem. Men mitt minne var alltid typ att han, det här var tryggheten av när han hämtade mig på cykeln och sitta bakom honom. Mm. Och sen bara se allt. Och sen att komma hem och att alltid vara folk där. Det var allt, så det var aldrig bara att man kom hem så var det här typiska mamma, pappa. Utan det var liksom man kom hem, det var alltid någon moster, det var alltid någon kusin, det var alltid någon vänner där. Och det var min liksom, det är min, mitt första minne av trygghet och familj. Att liksom att man kommer hem till värme, liksom om man tar sig dit med värme. Ja, jag tror att det är också det jag vill ge mina barn. Så... Du definierar dig själv. Hur skulle dina vänner definiera dig? Har de samma så här? Alltså, Gud, jag vet inte. Jag vet att de älskar mig. Ja. Men alltså, de kan tycka att, alltså, vissa beskriver mig som ganska kort. Mm. De beskriver mig som, jag vet att de skulle definiera mig som lojal. Omtänksam på mitt sätt. Alltså inte det här standard, typ att jag kanske inte skickar sms varje dag, hur mår du? Eller liksom dyker upp på allting, men på mitt sätt. Väldigt, väldigt driven, tror jag. Väldigt, väldigt driven. Utåt, eller har du sagt ett inre driv? Hur menar du? Visar du ditt driv? Jag... förstod du min fråga, eller vad? Ja, alltså jag skulle aldrig säga, alltså, jag vet inte. Om jag förstod den. Men jag pratar väldigt sällan om vad jag ska göra. Ja, precis. Det gör jag nästan aldrig. Men däremot, och det får jag alltid höra. Så du gör sagt, du säger inte ens till mig att du ska göra det. Det får jag höra hela tiden. Och det är inte för att jag inte vill dela med mig. Jag tror att jag har den här rädslan av att jag kanske inte kommer klara det. Så jag vill inte, så jag vill inte liksom säga någonting. För att jag har så mål i mitt liv. Och det går också tillbaka till den här cykelturen med min bror faktiskt. Mm. Att jag känner mig... Alltså, jag känner bara att han ljög för mig nästan varje dag om att jag skulle få den här kaninen. Och det minnet, när jag säger att jag aldrig ska ljuga för mina, inte ljuga, nu är det fel, men jag ska alltid hålla mina löften, så går jag tillbaka till att hur det påverkade mig. Att jag kunde gå till förskolan och bara, vet jag kommer få en kanin när jag kommer, just det barn pratar, när jag kommer hem kommer jag faktiskt få en kanin. Och så kommer jag hem och får en kanin. Ja. Så att jag tror att det är väl det också, det ligger ganska inprintat att jag vill aldrig säga att jag ska göra någonting och inte klara av det. Mm. Jag har ganska så här stark prestationsångest. Mm. Jag vill alltid prestera och alltid göra ett bra jobb. Ja. Wow, jag tänker på det här du berättade om det med kaninen och lite sådär. Det är ju samma sak som när det är julafton. Man vågar inte, man låtsas att man inte önskar sig någonting på sin födelsedag eller på julafton. Och så får man någonting, då är det liksom bara en bonus. Precis. Typ. Jag kopplar. Du är född i London. Ja. Har du någon minne av England? Nej. Som barn? Faktiskt inte. Alltså jag minns England när jag var äldre för att vi åkte dit hela tiden ganska regelbundet. Men jag har inget minne av England som barn. Mm. Faktiskt. Vad ville du bli då? Kommer du ihåg det i skolan? Ja, jag ville bli så här affärskvinna. Alltså bli så här pension, sån här briefcase, glasögon. Alltså jag vet inte vad jag hade, några bilder av en affärskvinna såg ut.
Och sen så kände jag att jag vill liksom sitta i ett rum med massa män och bara liksom bestämma. Det var min grej att jag ska liksom bestämma. Kan du vara från den här filmen Boomerang? Då är det ju säkert. Ja. Nej, jag vet. Jag kände bara att det var... Jag tror bara att jag gillar inte en kjol. Jag går inte... Så du skulle aldrig se mig i en kjol. Nej. Egentligen. Men alltså, jag vet inte. Det var bara min bild när jag var yngre att jag ville ha det. Hur var det i skolan? Då var du... Jag vet att du spelar basket. Ja. Jag spelade basket. Alltså, jag var väldigt duktig. Mm. Alltså, jag var duktig på det... Jag gjorde det som behövdes. Mm. Jag var ingen så här teacher's pet. Det var inte så att jag alltså, gjorde mer vad jag behövde i skolan. Jag ville nästan alltid bara hem, komma dit och gå hem. Men jag hade lätt att ta in information. Alltså, jag hade lätt att lära mig saker. Så det var, jag tyckte inte att skolan någonsin var svår. Nej. Känner, hade jag haft motivationen hade det gått mycket bättre. Mm. Men jag hade inte så mycket motivation. Ja. Alltså, det var väl det, så som jag var i skolan, bakom skolbänken. Och hur var jag i skolan med mina vänner, så hängde inte så mycket med alla i skolan efter skolan heller. Mm. Det här drivet som du hade, alltså du var väldigt driven, så som dina vänner skulle förklara hur säga att du var. Mm. Jag tänker i din syskonskara. Mm. Ni är ju ett gäng syskon. Mm. Vad hade du för titel? Typ? Vad hade du för roll? Alltså jag är från en så här traditionell nigeriansk familj, du vet, där yngre har inte så mycket att säga till dem. Mm. Man ska liksom bara passa upp på alla. Jag ska göra skit göra egentligen. Mm. Sen så har ju de börjat... Alltså det är alltid en äldre som ska styra och ställa och bestämma. Så är det ju bara. Men sen känner jag att de har gett mig nu mer av en så här roll där de frågar mig för... Alltså mer beslutsfattande saker. Att jag ska vara den som... Jag är väl mer diplomatisk i familjen. Mm. Försöker medla och... Du har alltid varit det. Ja. Det har faktiskt alltid varit, inte bara i familjen men med alla, att jag, det är så sjukt för det känns som att det är så ett sjätte sinne. Men du vet, ibland när man ser två människor som diskuterar eller tjafsar, att hur de missförstår varandra. Mm. Att jag alltid kunnat liksom förstå det språket emellan. Okay. Och försökt, och det kom också mycket för att man försöker lugna ner sin mamma om sina syskonstökar eller att liksom lugna ner situationen om brorsan är jätteförbannad på syran eller vad som helst. Att jag har alltid haft den rollen i alla fall. Medlaren. Den heter det. Ja. För vi har ju tapetblomman, medlaren, duktiga barnet, rebellen och sen har vi clownen. Sådär. Sen finns det många barn som pendlar mellan andra. Där är vuxna barn problematik då. Det behöver inte vara från en familj som är dysfunktionell utan det är ofta i, jag säger, när du säger afrikanska familjer eller icke-svenska familjer, där familjen är väldigt, lever väldigt nära inpå varandra. Och sådär. Så, men jag upplevde det som väldigt också så här, tapetblomma. Vad är det? Bevåg. Tapetblomma är lite det här, den så flugan på väggen. det är den som finns där. Och sen när det verkligen krävs så kliver du i. Ja, men det stämmer. Jag tror att mina syskon, vet, de tog ju så mycket plats. Mm. Och min mamma tog väldigt mycket plats. Mm. Och någonstans så vill jag inte heller, alltså det var så enkelt för mig, hade jag tagit så mycket plats när jag var yngre, då hade jag varit men den persons lilla syster eller den persons lilla syster eller så här, Peggys dotter, det hade aldrig varit Sara. Nej. Nu är det många som ser mig som Urban Hair Sara. Mm. Och Urban Hair är något som jag själv har byggt, men när jag var yngre så var det inte så, så jag vill, jag kände att det fanns utlämmen. Det fanns utrymme, men jag var inte, den spotlighten som var riktad på mig och min familj då, jag vill inte vara en del av den. Nej. Jag vill liksom skapa mitt eget. Mm. Så att jag tror att jag höll mig undan. Jag ganska själv, man ville inte gå in på vissa grejer, vara med på vissa tillställningar, för jag ville inte bara inte synas som vissa folk, men jag ville inte att folk skulle lära känna mig heller i vissa liksom skaror, så jag höll mig borta. Vad tror du det handlar om, att folk inte skulle få lära känna dig? Jag tror att många var dömande, just för att alltså jag hade ju ganska frispråkiga syskon. Alltså frispråkiga, men de tog ju plats. Ja. Och jag har ett sådant starkt minne. Jag kommer ihåg när vi gick ut nian så skulle man välja gymnasiet. Nej, vi gick ut sexan så skulle man börja högstadiet. Mm. Och jag hade fått min syrras lärare i högstadiet. Och hon och min syster gick inte ihop. Och jag tror att nu är det enklare idag att ha elever som är lite stökiga. För nu förstår man att man måste hitta ett annat sätt att stimulera dem på. Mm. Men på den tiden, det var en engelsk skola. Då var man bara ett problembarn. Så att det barnet skulle liksom bara hålla sig borta från resten av klassen. Så de separerade ibland henne från resten av klassen också. Mm. Hur som helst så, när jag började hennes skola så kände jag redan, alltså hon blev min lärare, så kände jag ändå att hon hade lite förutfattade meningar om mig. Och då satte jag mig i den situationen, alltså det facket på en gång också, så jag backade liksom. Mm.
Men sen skulle vi börja i högstadiet och jag kände att nu är det en ny chans, en ny skola, för jag hade redan varit för min syras skugga under hela Johannesskolan. Mm. Och jag ville verkligen börja i Matteus för att jag hade en vän som gick där. Mm. Men då hade, jag kommer ihåg att det var en lärare som hade besök på vår skola och då skulle han liksom presentera sig för klassen för de som kanske skulle börja där. Det var mellan två skolor och vid lunchrummet sen så kom min lärare fram till mig med honom och sa, det här är Sara, amen, hennes lilla syster. Och då sa han, vad kul, funderar du på att börja i Matteus eller Röda Berg? Mm. Tänkte jag, gud vad intressant att de pratade med mig. Så jag bara, men jag funderar faktiskt på Matteus. Så han sa, aha, men då kommer jag en till problembarn då i klassen. Oj, oj. Och då kände jag, shit, ett, jag började inte skolan på grund av det. Nej. Men två, så kände jag mig så missförstådd. För att hela tiden så har jag, jag hade alltid någon skugga. Mm. Så att jag tror att det är därför också jag tagit ett kliv tillbaka tills jag hittar min egen väg. Mm. Mm. Okej, okay. Så det är legit tillbaka. Jag tror att det är medvetet. För jag vet själv att jag har ju, alltså än idag, att jag är väldigt så här, jag kommer inte gå på det om den där personen är där, jag kommer inte gå. Inte för att jag tror att jag är bättre, utan inte för att jag... Du bara pallar inte. Nej, och sen så vet jag att jag är ganska låg, alltså jag blir inte så jätteupprymd, folk kan inte få mig smälla av, men vissa saker kan jag inte hantera. Nu tänker jag på att jag kanske har kunder överallt om jag är ute, vad som helst. Att jag inte vill att de ska se mig, alltså vissa människor kan få mig och hamna på nivå där jag inte vill vara, och då väljer jag hellre att inte vara där liksom. Jag tänkte fråga dig det. Mm. Hur blir du när du blir lack? Jag blir skitförbannad. Eller hur? Du tappar jag blir skitförbannad. Jag skrattar, men för att... Nej, men man tror att jag blir skitförbannad. Alltså, jag gillar inte att svära. Nej. Jag skriker inte. Jag är inte sån som du är så här. Tar du fram? Ja, alltså, jag gillar inte det här. Vet, jag skulle aldrig stå och svära åt dig och så här, försöka putta på dig och så här, idra på det sättet. Men jag kan bli riktigt, riktigt förbannad. Mm. Så, men nu får ni ta och ge. Ja, nu räcker det. Ja, det räcker. Okej, okay. Ja. Jag fattar. Intressant. Mm. Känner du var vi är på väg? Nej. Inte? Nej. Vi håller på att kartlägga dig. Okej. Okay. Mm. Och jag tycker det är jätteintressant hur lite vi människor, och när jag säger kartlägger, det är inte så att vi ska göra en spionfilm. Nej. Det är så intressant hur lite vi människor egentligen vet om oss själva. Mm. Eller hur mycket andra människor vet om oss själva. Ja. Hur man tror att man uppfattar en person och ser så lite. Sen vi själva dessutom, jag menar, vi ser ju 30% av oss själva. Ja, precis. Och de andra 70% som folk ser behöver inte stämma. Nej. Med verkligheten. Så det är, tack Sara, verkligen. Det här med entreprenörskap. Mm. Jag menar, redan i skolan så ville du ha kort kjol och liksom... Jag sa inte kort, jag sa nej, men, förlåt. Lugn. Nej, jag ska vara med, jag fattar. Hur du har kjol och liksom ha en position. Mm. Och har haft väldigt mycket kreativa idéer också. Ja, jag förstår. Ja. Alltså jag minns ju mitt första jobb efter gymnasiet också. Mm. Så var det så här att jag har jobbat sedan jag var 12-13 år. Jag har jobbat. Alltså jag typ tog min syras personnummer och sökte jobb. Så jag har verkligen jobbat. Så att då har man bara varit timanställd. Man har inte haft en fast anställning. Mm. Och efter gymnasiet skulle man få de här fasta anställningarna. Och jag minns det när han pratade om så här semesterdagar och sånt. Jag bara skrev på, jag sket i. Jag förstod inte vad det betydde. Men när jag väl jobbade så var han såhär, men du har inga semesterdagar. Vad menar du? Han bara, ja men du måste ha jobbat här ett tag. Och det är såhär, att behöva komma en viss tid och gå en viss tid. För mig var det såhär, det här passar inte mig som person. Jag känner, man blir typ såhär deprimerad. Jag mår inte bra. Jag frågade, det var en säljjobb. Och då frågade han mig, vad vill du ha ut av mig? Vad är det du vill? Han bara, men jag vet att du ska nå budget. Jag bara, okej, men jag kommer aldrig nå budget om jag har dina regler. Hur som helst. Vad sa han då? Nej, men han bara, men vad menar du då? Han bara, nej, men om jag kan komma och gå som jag vill, så tror jag att om jag säger att jag kan göra budget och lite till, skulle du låta mig komma och gå som jag vill? Han bara, det kan du inte. Det behöver jag för att jag ska bli motiverad. Mm. Och han bara, vi kan testa om du så här, håller en låg profil. Och det gick jättebra. Jag jobbade faktiskt mer än vad jag skulle ha jobbat. Men jag fick i alla fall känna att jag var lite egen. Mm. Men jag kommer ihåg att jag kände mig så... I det här livet, att man ska liksom komma en viss tid, gå en viss tid, man har x antal semesterdagar, och jag känner mig redan då instängd, så jag kommer inte vilja, det här kommer inte jag klara av att göra längre. Det kommer inte gå. Det tänker jag även med mina anställda idag också, att jag är så här, jag frågar, vad vill de?
Alltså hur vill de ha, hur vill de att ens dagar ska se ut och vad går de igång på, vad vill de göra? För att jag vet ju själv, jag minns ju den känslan som jag gick igenom för att hindra att de ska känna det liksom. Mm. Chef eller ledare? Om jag är chef eller ledare? Jag är absolut ingen chef. Absolut ingen chef. Jag gillar att vara omkring chefer. Alltså jag kan, jag är en gammal basketspelare, så att jag känner typ en bra ledare vet att ja, men den här personen, hon kan passa, hon kan skjuta bra, hon kan dribbla, hon kan ta returer, hon kan spela försvar. Jag tycker en bra ledare kan ge ett chefpositioner på olika områden för att gynna företaget. Så att jag brukar alltid kalla mina anställda för chefer. Jag brukar säga, okej, boss, för att de talar om för mig vad de vill ha och hur det ska vara. Det är inte jag som går och styr och ställer. Mm. Jag har aldrig behövt slänga det kortet eller så att jag äger det här eller det här är mitt ställe. Aldrig. Jag skulle aldrig göra det. Nej. Och om man måste göra det för en viss person, då ska inte hon jobba där. Precis. Ja. Precis. Drivkraft. Har det förändrats med åren, dina drivkrafter? Ja, alltså det började med att jag ville se till att min mamma hade det bra. Jag har alltid, det var därför jag slutade just plugga. Jag åkte till USA efter gymnasiet för att plugga och jag hoppade av och började jobba på en gång. Mm. För att jag kunde inte bidra ekonomiskt. Jag ville det. Och från att se till att min mamma kan bara andas och ta det lugnt har jag bidrat till att barnen har det bra. Alltså jag vill bara aldrig bli hungrig. Det är väl det. Nej. Jag vill aldrig, alltså det får aldrig ta slut. Jag vill aldrig bli hungrig. Och jag tror att det är det som företag, det är ju mitt driv att någon dag så kanske det kan ta slut, så jag måste hoppa på nästa båt innan liksom, det här får aldrig ta slut, jag måste alltid komma på någonting nytt och jag går igång på att det är tufft, det är lugnt för mig, som corona, jag tyckte var jättekul. Ja, jag tyckte att det var motgången, eller? Är att känna att man liksom att det är någonting inom dig som växer som gör att du måste vara kreativ och lösa. Ja. Jag tror så här med basket, jag tror det kommer från basketen också. Mm. Alltså jag älskar när vi låg underläge och sen så som hann vi kapp och vann. Mm. Det känns bättre än att det var för enkel match. Mm. Så jag tror att det är det. Så jag tror att jag gillar att ligga, och jag har alltid legat underläge. Mm. Alltså du vet, vi var inte gjorda för att lyckas på riktigt. Man kan säga så att ja, Sverige är ett bra land, men vi var inte det. Alltså liksom, när jag gick i skolan, jag hade ingen som var hemma och gjorde läxor med mig. Jag värmde min egen mat. Ibland så skulle jag se till att liksom det fanns mat hemma, tvätta kläder. Alltså jag hade inte de här... Ja men vissa barn växte... Ja, så att jag var ju redan i underläge. Mm. Och jag gick igång på att visa att jag kunde. Mm. Om du frågar folk omkring, om någon säger att det där går inte, då garvar jag bara. Och så vill jag se till så att det går, alltså så att det funkar. Mm. Jag tror att jag går igång på att lägga underläge och motgångar. Okej. Okay. Mm. Mm. Hur kommer det sig att det blir hår då? Alltså jag vet inte. Jag tror att jag gillade inte att hålla på med hår när jag var yngre. Mamma höll på med hår förut. Jag tyckte att det var jättetråkigt. Jag var inte den där flicka tjejen heller i skolan. Mm. Men när jag åkte till USA så såg jag att tjejer så här, med texturerat hår. Mm. Att de hade sina egna frisyrer, de hade sitt egna hår. Och helt jag hade inte haft det här. Därifrån. Ja. Så att jag var så sugen på att lära mig det. Och komma hem med så här ny information. För att vi kanske hade hår så här rakt permanentat. Eller hade så här braids eller hårförlängningar. Mm. Men vi alltså det här med att kunna färga texturerat hår. Det var ingen som gjorde det. Så att det var väl det som fick mig att komma hem och vilja lära mig om hår. Mm. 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 Och vad blev steget då? Ja, då började jag söka skolor. Och sen så jag kommer ihåg att när jag kollade upp skolan var ganska dyra. Så var det så okej, men får man lära sig någonting om texturerat, alltså då sa jag ju afrohår, för man läser någonting om afrohår, och man sa nej, men du kommer få lära dig om hår, och jag var så här. Fast. Ja, det var så här, shit, jag tänkte i mitt huvud, så här, det känns ju som en, man känns ju som en sellout. Mm. Jag ska betala för att lära mig om skandinaviskt hår, sen ska jag kunna ta hand om skandinaviska kunder, men jag kan ta hand om mina egna, mm. Och på den tiden kunde jag inte ta hand om mitt eget hår, mm. Alltså vet, jag kunde ju platta det jättebra. Men det här med mitt egna, jag visste ingenting om hårvård, om lockigt hår. Jag hade ingen koll. Var det svårt? Det är svårt. Alltså det fanns inte någon information. Nej. Vi har liksom lärt oss saker som att tvätta inte håret, färga inte håret, gör inte det här. Men varför? Jag vill lära mig mer om hår. Mm. Och jag var så här, men jag förstår inte att en skola också fick mig att känna att jag inte hade hår. Vad har jag liksom? Mm. Så att jag valde då att gå en lärlings, alltså gå som lärling på en salong som bara jobbade med lockigt hår.
eller med afrohår. Så jag gick som lärling först. Och där skräddarsydde jag liksom de kurserna jag ville gå. Så jag gick inte i en skola. Okej. Mm. Och efter det så gick det jättebra. Jag kommer ihåg att jag sa att för jag ville verkligen lära mig hur man är på med hår. Jag gick till den här kvinnan och jag sa till henne att jag vill lära mig om hår. Hon bara okej. Jag bara, jag kan jobba gratis om du lär mig allting du kan. Och sen så märkte jag att hon, alltså det är ganska bra för mig, hon lärde mig typ ingenting. Då sa jag så att du vill ha betalt eftersom här sitter jag och hjälper dina anställda. Jag har precis lärt mig. Och, var du så rätt fram? Ja, jag var det. Men du har alltså skinn på näsan. Ja, man tror inte det, eller hur? Alltså, jag vet ju väl att du har det, men... Ja, men man tror inte det. Nej, jag har faktiskt det. Speciellt när jag känner att jag vet vad jag pratar om, eller att jag har någonting... Alltså, jag brukar alltid säga till folk, om du vill ha någonting, du kan inte bara fråga. För att nästa svar kommer vara, men varför ska du få det? Mm. Så innan de ens ställer den frågan så ska du redan ha alla kvitton på bordet. Mm. Så jag kom till när jag var så här, men jag har dragit in det här, när du är borta så gör jag det här. Jag vill ha betalt när jag jobbar. Hon var såhär, men du är inte frisör. Jag bara, det spelar ingen roll. Förlåt. Är jag bra på? Matte. Alltså, jag vet inte. Förlåt, jag avbröt dig där. Det gör ingenting. Nej, jag vet inte om jag är bra på matte. Jag har ingen aning. Mm. Tänker du taktik så här i förväg? Jag tänker ju jättemycket. Jag är en tänkare, så jag tänker jättemycket. Och jag tänker också, jag tror det är därför när jag ber om någonting... Och det kom också från familjen, du vet, när man ändå är yngst. Om jag ber någonting, jag måste ha en anledning. Jag måste veta om att jag förtjänar det. Så jag skulle aldrig bara be om... Ibland är det folk bara ber om saker. Och jag säger, men förtjänar du ens det här? Mm. Så att varje gång jag ber någonting, då vet jag vad jag pratar om. Och då känner jag att jag förtjänar det. Så då blir det så här väldigt bestämt. Mm. För det finns ingen... Alltså, jag kommer inte backa. Lite underdog. Ja, kanske. Ja, fast så är det ändå. Det går bra, va? Ja. Mm. Och förmågan att... Alltså, du är småbarnsmamma. Mm. Tvåbarnsmamma. Ja, tre barn. Tre barn. Mm. Och i det så är du inte chef, utan du är en ledare. Ja. Alltså, du är en entreprenör. Mm. Nå, i en verksamhet som har gått väldigt, väldigt bra. Men det har varit en dip någonstans 2017. Ja. Fast kanske inte själva... Kanske inte ditt själva brinnande för Nej. Det du gör, så du kanske inte ser den skillnaden. Nej. Men det har ändå varit turbulent i ditt liv. Ja. Men vi kommer komma kanske lite till det. Men jag tänker så här, förmågan att kunna kombinera föräldraskapet, ensamstående och samtidigt hålla i ett imperium, kan man ju kanske säga att det är. Alltså det är en superkraft, jag lovar. Jag tror inte att det är någonting som alla... Alltså antingen har man det eller inte. Jag tror det var igår någon som sa till mig, så här, hon bara, men jag kan inte fatta att du, jag skulle aldrig liksom klara av att ha barn själv. Mm. Hade du frågat mig så hade jag också sagt nej, det vill jag inte. Men det var ingen som frågade mig, det var det här som hände. Mm. För att alla har en viss kraft inom sig som man inte får, man får inte utforska den förrän man är i en viss situation. Mm. Det viktigaste för mig har varit att planera, så tänka mer taktiskt. Typ så här, planera som att okej, nu är jag i den här situationen. Vad måste jag ha på plats för att det här ska fungera? Hur kan jag hålla den här bollen i rullning? Och jobba utifrån det. Än att tycka synd om mig själv och vara så här, det här, jag har det jättetufft eller jag har det jobbigt. Så att för mig var det så här, okej, men innebär det att jag ska kanske tjäna lite mindre i några månader för att ha någon som hjälper mig eller ger lite av min lön, någon som hjälper till, så får jag göra det. Alltså, vad är det jag behöver uppoffra? Vad behöver jag göra för att komma dit jag vill? Det är det som är det viktigaste med allt, att man liksom sätter upp ett schema för vad måste jag göra för att det här ska ändå, det ska ändå fungera. Det finns ingen ge upp liksom. Och då kommer vi in på det här som jag berättade om, titlar i olika skeden i livet. Nu kommer vi till nästa skede. Ja. Vad har du för titel här, känner du? Eller förlåt, drivkraft menar jag. Mm. Hur menar du? Vad har jag på? Ja, för vi pratade om, jag sa fel, jag menar drivkrafter. Innan så var det liksom... Ja, just det. Till drivkraften, då var det för att mamma skulle ha det bra. Mm. Och lite så här, nu har vi kommit till nästa fas där. Vad är det för drivkraft då? Alltså, drivkraften är ju att min dotter ska få en hund. Mm. Och man kan tänka att det är ganska så här enkelt, det är bara att gå och köpa en hund. Men då har jag sagt att för att du ska kunna ha en hund så måste vi bo ganska stort. Mm. Och för att vi ska bo stort så måste jag kunna omsätta en viss, alltså jag kan knappt få lån, alltså jag måste omsätta lite pengar för att vi ska kunna bo stort. Och för att jag ska omsätta pengar så måste jag göra det här, det här, det här. Så att det målet har liksom varit en hund för henne, för att få henne att förstå. Mm. Men då har jag förklarat allting som rör sig om att kunna få en sån liten grej som en hund. Mm. Så drivkraften är egentligen nu att se till att jag inte bara har så att jag klarar mig, utan har så att
min familj och mina nära har någonting. Så att även om jag har någon omkring mig som inte har någonting att göra, att jag kan se till att de också har någonting att göra. Men även för att min dotter ska kunna få en hund. Mm. Det är drivkraften. Så det är nästa drivkraft. Ja. Ja. Intressant. Ja. Mm. Utan att ha pluggat ekonomi eller någonting. Nej. Så har du ändå det tänket. Ja. Företagsstrategi, ingen liksom sånt där. Jag tror det är därför jag klarar mig så bra i skolan. För att du? För att jag, saker för mig som var så klockrent, jag behöver inte plugga för att allting så la jag in alltså, i verkliga livet. Mm. Men ja, jag stannade där. Jag försökte inte göra något mer. Men jag tror att jag alltid tänkt så. Sen blir det enklare också att förstå sig på ekonomi när man lever i det. Och sen så när man behöver lära, det har jag också alltid gjort. Alltså när jag behöver lära mig någonting, då avsätter jag mig tid för att lära mig det. Om jag måste gå en kurs på 2 dagar för att förstå det jag gör. Om jag måste utbilda mig till make-up-artist för att jag har bokningar. Alltså allting jag måste göra, jag skräddarsyr min egen utbildning. Mm. Mm. Vi ska vara kvar lite grann i urban här. Jag tycker det är fett intressant där. Vad händer där? Hur ser en dag ut till exempel? Alltså det är så olika. Jag tänkte på det. Jag tror att jag har 50% av tiden jobbar med kunder just det här året. Sen så kanske det är 30%. Ah, nej. 60% kunder. 30% kanske utbildningarna. Mm. Och sen så är det ju lite mer administrativt runt omkring. Men en dag kan vara, antingen har jag bara kunder från morgon till kväll. Mm. Eller så har jag så här kontorstid, att jag sitter på kontoret och gör liksom bokföring eller fixar mina, jag har ju så här ny håraccessoarer. Eller så planerar jag för utbildningarna. Och då kan vara allt från att designa en docka som jag vill ha för utbildningen. Mm. Så det är så olika. Det är olika saker. Okay. Men ändå är jag bara en frisör. Ja, fast inte så bara, för jag tänker du, alltså, eller bara att jag har ju tagit dig till SVT. Ja, tack. Hur rullar du in där? Alltså vet du... Grattis för detta. Tack. Alltså jag kan säga så här, att det finns någon sån här grej att, vad är det, någon som att om människor nämner ditt namn i ett rum med, det är någon sån saying som finns där. Jag har haft, alltså jag har varit så länge... har jag känt att jag, alltså mitt mål, mitt mål med Urban här, jag kommer ihåg att jag hade en kund som jobbade med PR, jag sa till henne att jag vill vara det självklara valet för kvinnor med lockigt hår. Hon bara, men vem är du, liksom, gör någon känsla? Jag bara, nej men jag skiter i det här med känslan, jag vill vara den personen. Så om man är på tv och man frågar liksom om lockigt hår, så vill jag vara den personen man frågar, för jag vet verkligen vad jag pratar om. Mm. Och hon bara, nej men det kommer ta tid, och det här sa jag redan 10 år sedan. Mm. Hon bara, det kommer komma en tid och de frågar dig, men du kan inte komma dit nu liksom. Hon var ganska så här. Och det var hon som fick mig upp ett Instagram-konto själv. Jag hade inte det innan. Mm. Men jag hade då en kund som jobbar på SVT, som jobbar med det programmet, som sa att vi måste ha mer... Mångfald. Ja. Och hon bara, jag ska liksom pusha för att jag vill se mer lockigt i tv. Och det var där det kom. Sen så har det liksom bara... Alltså mest kontakter. Och jag kommer ihåg när jag växte upp, jag tänkte på det. Jag hade inga kontakter. På de ställena. Så att, du vet när man har känt att man är destined for more. Så det finns, jag har så mycket mer att ge, men jag har inte den foten in. Det har tagit mig ganska lång tid. Alltså, jag har varit frisör i 15 år. Mm. Så det är ingenting som händer på en gång. Men nu har man också fått folk som respekterar det man gör och som tror på den. Och det är det viktigaste. Alltså, jag hade inte kommit in på SVT om inte någon som trodde på mig. Nej, det tror inte jag heller. Men det är ju... Det är inga män, utan det är, det är bara hatten av. Och jag tycker det är nice att se. Speciellt att de tänker på mångfald och sådär. Ah. Och att även här blir det självklara valet. Ja, ah, det är det viktigaste. Men det är så också, det är också visar bara att är man inte, har man inte de kontakterna, är man inte från den skolan, så kanske man aldrig får en chans i det här livet. Precis. Och jag tänkte så här, vi pratade om det här med personligheter och lite sådär. Den 25 mars. Mm. Du vet vad jag kommer komma någonstans. Ja. Men det här är jobbigt, för att jag är väldigt insnöad i den här grejen också. Så jag blir också så här drabbad. Men jag tänker, vi gör ett försök. Den 25 mars 2015. Det var ett datum som totalt skulle förändra din familjs liv och ditt liv.
mångas liv framförallt, men framförallt din familjs liv. 19-åriga Marley, din brorson, blev skjuten på öppen gata i Vårby. Mm. Vad var det som hände? Jag vet faktiskt inte. Alltså, helt ärligt, jag vet inte. Jag vet bara att han borde inte ha varit där. Och det borde inte ha varit han. Det borde inte ha varit någon egentligen, men alltså, det var inte... Jag vet om att den där kulan inte var ämnad på honom alls. Mm. Det är allt jag vet. Liksom. Och vad hände? Liksom? Mm. Och vi vet vad som hände. Alltså, det var personer som kom till en bil. Mm. Han blev skjuten där. Och liksom... Alltså, helt ärligt så vet jag inte. Mm, jo, jag vet. Ja. Det var inte lite det jag menar. Det vi vet är det som hände. Men jag tänker så här, vad hände med dig? Det var min fråga med. Alltså det är så sjukt, för jag minns att jag höll på att göra mig ordning till jobbet. Och jag var så här, ringde min mamma, jag blev skjuten. Och jag kommer ihåg att jag var så här, okej, men jag kommer till sjukhus och håller mig underrättad. Så hade jag en kund och jag var så här, kanske bara ska kunna ta henne snabbt. Och sen så var det faktiskt min kompis som sa att hon bara, du är klart att du inte går och tar din kund, om du ska gå till sjukhuset. Mm. Och jag förstod inte heller allvaret i det. Jag visste inte att det var så livshotande på det sättet. Nu ringer hans mamma och berättar liksom att det är väldigt allvarligt. Och han kommer inte tillbaka. Alltså de kan inte, jag vet inte. Jag har faktiskt aldrig gått tillbaka dit sen det hände. Alltså jag har inte ens funderat på vad det var som hände. Jo, men jag har inte heller funderat på liksom vad jag gjorde när jag fick det här samtalet eller vart jag var på väg och hela den resan. Jag har inte ens tänkt på det. Mm. För att jag träffade dig på akuten. Ja. Och det bestämdes att det skulle stängas av apparaten. Mm. Och att vi alla skulle komma dit och säga hej då. Mm. Som vi gjorde i cirka, så att inte jag säger fel nu, ett antal timmar. Och det var en morgon. Mm. Och jag kommer ihåg hur du gick över till en väldigt omhändertagande person. Mm. Och en person som faktiskt tog över, Sara. Jag kommer inte så ihåg det faktiskt. Det är jag. Och det var du och din stora syster som var väldigt mycket så. Mm. Och sådär. Och jag har ju upplevt att du var väldigt tidigare. Vi har ju pratat om lite introvert. Ja. Eller inte introvert. Men, nej, men jag förstår, tillbakadragen. Tillbakadragen. Men i det här fallet så var du mer att du tog över väldigt mycket och blev väldigt... Men stärkte din egen position på ett sätt. Mm. Och sådär. Ja. Är du med mig någonstans vad jag vill komma fram till? Det jag vill komma fram till att det var en period som nog förmodligen förändrade dig väldigt, väldigt mycket. Alltså jag tror att den perioden och alla tuffa perioder i mitt liv ändå bekräftar att jag... alltså det bekräftar kanske mycket vad jag känner att jag behöver, vem jag känner att jag behöver vara för att orka med det här livet. Alltså när jag ser det här livet, men orka med allt som har hänt, orka med det man går igenom. Jag tror att det har jag märkt hela tiden, att när det är väldigt tufft så tänker jag fortfarande väldigt praktiskt. Sen tänker jag att jag kan sörja om och dåligt sen, men jag tänker ändå väldigt praktiskt. Liksom. Ja, för det, ja, precis. För folk tänkte väl kanske inte att Sara sörjer inte, eller Sara ser inte ut som att hon, alltså att det drabbar henne. Alltså, jag vet att folk hade den grejen, att jag tror inte att jag grät inte ens på sjukhuset. Inte för att jag inte ville. Alltså det var bara för det fanns inte där. Mm. När grät du då? Alltså, det många kanske inte vet att Marley bodde hos mig innan han gick bort ganska mycket. Alltså en del av hans uppväxt så bodde han hos mig. Så att vi hade våra... Köket var ju typ hans. Det första gången han kom hem så gick jag inte i kylskåpet. Jag brukade liksom krika på han och tvätta händerna. Mm. Och jag brukade alltid lämna honom. Han var uppe senare än mig och han hade alltid gått in i kylskåpet. Så att våran grej var lite så här köket. Och där när jag lagade mat så satt han gjorde sina läxor vid köksbordet. Mm. Så jag tror att det var när jag vaknade på morgonen och jag var ensam vid köket. Jag tror att det var där jag kände att någonstans att han fanns där också. Mm. Ja.
Jag vet inte ens hur mycket jag grät, men jag, det var då det slog mig faktiskt. Jag vet inte om det har slagit mig, för jag tror inte att jag har, jag tror inte att jag har bearbetat det riktigt än. Mm. För att jag vet, livet fortsätter, det är alltid nya saker som händer. Och jag är inte heller en sån person som, alltså jag har liksom fått ett samtal mitt i en kund att min mammas hjärta har stannat. Och jag har ändå så här tagit det lugnt, för jag tänkte så här, vet du vad, att jag springer till sjukhuset nu, de har fått igång det, springa till sjukhuset nu, så det hjälper inte situationen. Låt mig vara kvar en halvtimme, jag är klart med en kund, så går jag. Alltså jag är väldigt så här, tänker liksom... pragmatisk. Ja, alltså vad är smartast att göra just nu? Vad hjälper? För ibland kan folk bara skrika, så varför skriker, tar det bara lugnt? Mm. Vad kan vi göra just nu? För mig kommer att till ett sjukhus. Är läget stabilt? Ja, okej. Okay. Jag är ingen läkare. Jag kan inte skynda på den här processen. Låt mig göra klart. Så jag är inte sån som skulle kunna utföra en arbetsdag och kunden skulle inte märka vad som pågår och sen komma tillbaka och handskas med det sen. Så jag tror att det har varit så under hela min tid efter Marley, att det är så jag har gjort. Jag har liksom bara fortsatt. Mm. Och bearbetar det på ditt sätt? Ja, för jag vet ju om att han är borta. Så att när folk säger det, är ingen chock så. Så acceptansen finns där? Ja. Jag känner någonstans... Min stora sorg är mycket för att han var ganska... Han hjälpte mig när han... när han bodde hos mig så brukade han hämta min äldsta dotter på förskolan. Mm. Och att jag såg alltid att han kommer vara den personen när hon väl går ut, när hon blir äldre, så kommer han vara som en sorts skyddsnät som jag hade. Du vet ju själv, jag var yngre, man hade de här äldre som var så här, amen, Sara, gå hem nu, vad gör du ute? Och på något sätt, man tyckte det var jobbigt, men det var ändå ganska skönt att veta om att man hade ögon på sig när man var ute. Och jag kände att han skulle vara hennes ögon. Också så var jag gravid när han gick bort. Och jag kände att sorgen av att min dotter inte kommer få träffa honom. Och hinna få en sån fin relation som min äldsta dotter hade med honom. Där tror jag att det är, om någon gång jag blir så tårögd, det är när jag tänker på det liksom. Så då var vi inne på min nästa fråga, som faktiskt är liksom saknaden. Det är den saknaden, den är ju på olika plan, tänker jag. Vi har ju så mycket olika uppfattningar och felaktiga bilder, eller felaktiga, vad ska man kalla dem? Myter om sorg. Ja, verkligen. Jag kan inte veta att jag handskades med det här. Alltså det här är första personen som har... alltså vi förlorade ju en till innan Marley. Men jag satt en ganska stor gräns mellan mig och honom tidigt. Så jag hade inte den relationen. Med Marley så hade jag en relation. Så det var väldigt så här... Jag tror att saknaden och att sorgen skulle vara djupare. Alltså jag tror att jag skulle liksom gå under jorden. Precis som jag tänker, om någonting hände min mamma, mina syskon, alltså mina barn. Men samtidigt så känner jag också att jag ältar inte i det. Nej. Jag ältar inte i någonting. Alltså det är så att saknaden, visst, jag saknar Marley jättemycket. Men jag är också väldigt tacksam för den tiden vi hade. Ja. Ja. Jag ber om ursäkt, jag har inte hällt upp vatten till dig. Sorry? Jag har inte hällt upp vatten till dig. Nej. Jag vet inte, jag tror att alla bearbetar sorg på olika sätt. Och jag tror att man måste bara respektera folk hur de är. Man vet inte vad som går igenom någons... Man vet inte vad som först går i någons huvud riktigt när någon sörjer. Man har ingen aning. Och det är dumt att vissa kanske liksom går ut och festar, vissa stannar hemma, vissa ska jobba. Jag kommer aldrig bli en sån som inte matar mina barn, som inte går till jobbet, som inte försörjer min familj, fastän jag går igenom någonting tufft. Det var också en bekräftelse när man gick bort att jag ändå klarar av tuffa. Alltså vad kan hända nu? Alltså, vad är det tuffaste som kan hända efter det här? Mm. Jag känner att klarar jag av det här, då klarar jag vad som helst. Någonstans så känner jag mig starkare när det händer. Hela det här fallet, jag tänker inte att vi ska hålla på och förkovra oss och fastna i det här med hur man har hanterat fallet Marley juridiskt. Nej. Det tänker jag att vi släpper. Men hur tycker du att familjen har fått i stöd? Förstår du skillnaden? Ja, det var ett helvete. Alltså, det var ju tvärtom. Familjen blev trakasserad av polisen, av rykten, av folk, av nära människor. Det fanns ingen stöd. Mm. Det fanns inte. Jag tror folk oftast när man tänker på att en mamma förlorat ett barn, så tänker man liksom att mamma förlorat ett barn, men
folk tänker inte på att en man har förlorat ett barn. Jag vet inte om det makes sense, jag vet inte om du förstår riktigt. Men... jag förstår precis. Och min bror gick ju också väldigt, jag tror han har ju lärt mig så mycket om det här, om att man inte kan låta sina känslor styra. Jag tror det är mycket tack vare honom att jag är så lugn. Alltså jag har lärt mig jättemycket av honom utan att jag vet om det. Men att man liksom måste handskas med saker först, sen kan man så här, sörja, sen kan man ta tag i sina känslor. Och hans grej var, han sa ju till mig hela tiden när det här hände. Alltså det enda han pratade om var att se till att Malis mamma har det bra. Oavsett vad, liksom, se till att hon har det bra. Hela tiden, om och om igen. Och det var hans grej. Och när folk kom på vakan till exempel, då såg han till att de hade vatten, de hade mat. Han var väldigt så här, omhändertagande. Och han fick aldrig riktigt sörja, för direkt efter det så var ju polisen på. Alltså det var så att han fick aldrig liksom, han fick aldrig bara vara. Nej. Det var inte, det fanns inte någon stöd där. Jag kommer ihåg att polisen kom och knackade på samma kväll med husrannsakan. Och vill liksom, var du där då? Ja. Ja, det var liksom, vi har precis förlorat någon, de har en husrannsakan. Det var inte, det fanns ingen stöd. Tack Sara. Varsågod Victor. Hur känns det? Det känns bra. Det känns, alltså jag tror att jag måste gå tillbaka dit då och då. Du påminner väl mig om det, för jag har inte gjort det. Jag har inte gått tillbaka dit, alltså mentalt sen det hände typ. Det är nyttigt, men ha inte för bråttom, utan liksom allt har sin tid. Jag vet, det finns ju så myter om sorg där det är så här, tiden läker alla sår. Ja. Den gör inte det. Nej. Inte på riktigt. Sörj ensamhet och ensam är stark. Och män ska inte gråta. Och, du vet. Ja. Men allt har sin tid. Ja. Det vill jag dela med dig. Livet efter det då? Alltså, om vi så här, familj, du har dina tjejer och resten av livet går ju vidare. Ja. Och så där. Hur känns det nu efter 2015? För nu är vi liksom, vi är 5 år efter. Ja, nej, alltså det känns, man känner sig starkare, alltså efter varje grej känner man sig starkare. Och man känner sig så här mer redo för nästa utmaning, för att jag tror människor, alltså när jag har klarat av någonting så känner jag bara okej, men nu är jag starkare inför nästa utmaning, för att människor glömmer, alltså man tror att det bara är liksom toppar i livet och man råkar få en liten dal här, man råkar få en utmaning här, men så är det inte, så alltså, det är väldigt sällan att livet bara kommer gå så där 100%. Och det handlar egentligen om att man liksom, man förbereder sig för en fight inför under den här viloperioden, så förbereder man sig mentalt för nästa gång, hur ska vi handskas med det här nästa gång, vad kan man göra annorlunda inför nästa gång. Så att det har gett mig, allting som har hänt i mitt liv har gett mig jättemycket en verktyg för att komma dit jag vill och jobba mot mina mål. Lever du i din dröm? Du svarar nästan på det. Ja, alltså jag vet inte om jag lever i min dröm. Jag känner att jag kan säga så att jag vaknar varje morgon och jag har en sån regel att jag aldrig ska be Gud om någonting. Däremot ska jag alltid tacka honom. Så jag vaknar ju alltid varje morgon och tackar Gud liksom för mina barn, för min familj, för det jag har. Och jag är väldigt glad. Alltså man tror inte det som ensamstående trebarns mamma att jag ska vara så här glad. Men jag mår bra. Alltså jag mår ju riktigt, riktigt bra och jag är glad. Och tacksam. Så på det sättet så är allt annat ett plus. Faktiskt. Om du svarar på frågan. Ja, men det svarar på frågan. Ja, men 100%. Ja. Verkligen. Ja. Det tycker jag. 2017 var det tufft också. Ja. Vad hände då? Alltså jag tror 2017 började med att jag kände mig så här riktigt, riktigt stark. Jag kände nu, så här, nu går det bra på salongen. Jag och min partner har det bra. Alltså allting så rullar på ganska bra. Så sen nästa steg är ju att skaffa en ny salong. Så jag sålde min befintliga salong, eller dåvarande salong. Och jag bad att sälja den innan jag hittade en ny salong. För att det var det enda som skulle få mig ut ur dörren. Annars hade jag säkert stannat. Från det att jag sålde min salong, det gick ganska fort. Kom liksom, då hände det en massa grejer. Då kom så här första samtalet av att... först var det så att du måste flytta efter sommaren, och jag hade ingen ny salong att flytta till. Men sen så var det då, vi var ju 6 pers. Och det var därför vi ville flytta, för vi var för få platser.
till att jag då fick höra att två personer där skulle öppna eget. Så de gick ganska fort och sen så, då hade vi så mycket att göra. Mitt i det då så, från ingenstans ska jag separera. Okay. Och sen så gör jag det och sen så får jag på att min två, nu bara jag och två till som jag var kvar på salongen. Vi är redan så underbemannade, så då får jag höra att en av mina närmaste vänner då känner att hon har liksom fått en skada, som hon blir så här sängliggare, så hon kan inte jobba alls. Okay. Och sen så får jag på att jag är gravid. Så att under den här tiden, wow, så är det så att jag ska separera och jag är gravid. Jag har liksom för mycket jobb. Jag vill fortfarande, jag har precis tagit ett beslut att jag ska köpa en större salong. Så jag just om några månader är jag salongslös. Ja. Och sen så typ bara rullade på massa, så här, det hände bara massa saker under hela det året. Men det slutade ju sen i december med att jag fick tag på en ny lokal. Och den är 10 gånger bättre än det jag har idag och nu är 6 igen. Men det tuffaste var att det var väldigt många, ska jag säga? Hinder. Jättemånga hinder. Jag kommer ihåg att jag tänkte, vi pratade här om att vara praktiskt. Mm. Att jag tänkte, okej, just nu så har vi för mycket kunder. Jag kan inte. Och jag lyckades få en lokal. Och det var också en drömlokal. För att jag sa när jag var yngre, om jag har en salong så ska den här en lokal med stora fönster. Det är så sjukt. Och det var det jag fick. Och det var Stockholms hem och de ville ha ett café där. Mm. Och då var jag så, du kan få ett café men du kommer få en salong också. Var det här någonting nytt? Vet, så här. Jag visste ingenting om cafébransch. Alltså jag visste ingenting. Men då köpte de det, så de gav mig den lokalen. Men det var verkligen bara 4 väggar. Alltså det var så här betonggolv och 4 väggar. Det fanns ingenting. Mm. Det var så här, den här lokalen får du dock stå för själv. Så att allting jag känner från förra lokalen skulle jag då använda för att renovera den och bygga upp den här lokalen. Alltså det fanns inte ens el, ingen vatten, ingenting. Är det här nuvarande lokalen? Ja. För den är fantastiskt fin, förlåt. Ja, men den är fin. Det fanns ingenting. Så jag tänkte i mitt huvud, vad ska jag göra? Jag måste anlita en inredningsarkitekt så att jag kan stå och jobba med kunder. Så kan de ha hand om bygget. Så jag hittade ändå, så jag, det enda jag vill är att det här är de pengarna jag har fått från min lokal. Mm. Alla pengar ska in i nya lokalen. Mm. Inte liksom en krona över, för jag har inte. Och jag har precis blivit så här skuldfri, så jag har inga lån. Jag vill inte ha några lån. Och hon sa, det här är inga problem, det löser vi. Hon bara, du kommer bara få en nyckel när du är klar för att flytta in. Och då hade vi ett datum. Så det var 15 december. Mm. Så vi flytta in i vår nya lokal. Vi hade ju problem, för vi hade ingen lokal. Vi skulle flytta ut i slutet på augusti. Mm. Så jag gick över gatan och frågade, för jag brukade se honom där. Och sen så brukade jag se att han aldrig hade någon kunder. Det var någon frisör på mitt över gatan. Han brukade sitta bara på datan. Liksom bara. Mm. Så jag gick dit och han hade så här 5 stolar och sånt. Så här, vet du vad, vi är några stycken, för jag lånar 3 stolar av dig. Jag får hyra dem av dig. Och det skulle han spela svår. Så här, men jag... Alltså, det är bra för dig. Ja, det är bra för dig. Det är lite rörelse här. Och då gick han med på det. Men han hade inga kunder, så att vi satt och så jag hyrde 3 stolar från honom, 3 platser, i väntan på att min lokal skulle bli klar. Då var det så att nu kommer jag bara stenhårt. Alltså den här tiden mådde jag väldigt, alltså vet man mår illa, man är gravid. Och så har jag satt 2 små barn hemma. Och min dåliga partner, han var också, men jag sticker till London, jag ska inte vara kvar i Sverige. Han var inte med dig, du ska inte vara kvar i Sverige. Så han stack också. Och hela min skyddsnät som jag har haft här var i Nigeria, eller det var utspritt. Det var liksom efter Mali, vet du, alla bara, ja. Precis. Så jag har aldrig känt mig så ensam heller. Och det, jag tror att det är det många glömmer, det här med att vara ledare också, att det är ensamt. För man glömmer ibland att folk är bara där för att få betalt. Mm. Men sen så har alla sin egna liv. Och de som jag hade omkring mig, mina närmaste vänner, det var de som var kvar. Mm. Men hur som helst, då anlitade den här inredningsarkitekten och jag sa, det här är min budget, och hon skrev på och hon bara, men vi gör en löpande faktura bara så att du vet om det. Hon bara, så du kommer att betala klart innan bygget är klart, men det är bara för att jag gör sånt. Jag bara, men det är inga problem, jag litar på den blind, för hon hade gjort ganska stora jobb. Mm. Men hon då i november fick jag ett mejl att hon bara, jag säger upp det avtalet, jag kan inte samarbeta med dig och prata om dem. Så här. Jag bara, men du kan inte, jag har redan betalat alla pengar. Samma dag hon fick sista betalningen. Hon bara, om du läser i avtalet länge sedan så står det att jag har rätt att avbryta när jag känner att det liksom inte passar. Så det var så att jag hade missat att läsa, och det har också lärt mig nu att man måste läsa allt i ett avtal. För jag tänkte inte att någon som är så etablerad skulle kunna blåsa mig på pengar. Förstår du? Och jag kommer ihåg. Alltså, jag vet, det blev typ den grejen. Ja, men det är också, och brorsan också. Men vart är hon? Alla var så här, vet du vad?
vi kan inte skylla, alltså man kan inte skylla på folk. Jag gjorde ett misstag. Mm. Jag har lärt mig någonting. Men då var det så att vi hade inte ens fått nycklarna till nya lokalen. Jag hade bestämt massa möbler. Alltså bygget hade inte ens börjat, för att vi skulle bara ha 3 veckor på oss att bygga den här nya salongen innan 15 december då vi skulle flytta in. Och jag kommer ihåg att det kändes ju, så att jag fick typ tårar. Jag tror jag grät. För någon som inte ens jag känner, när det var så här jobbrelaterat, men jag kunde inte ens gråta. Alltså vet, när Mal gick bort eller andra saker har hänt, så har inte jag, men då var jag så här, du kan inte bara lämna mig så där. Mm. Jag kommer ihåg att jag sa så till henne, och jag har inte ens bett barnens pappa stanna. Jag har aldrig ens sagt de här orden till någon. Men där sa jag till någon som hade betalat. Och hon var så här, jo det kan jag. Du får bara kolla på avtalet. Så jag sa okej. Mm. Och tänkte, nu är jag så här, vet, som nu. Jag är ju fullbokad på min salong fram till januari. Så att jag hade ju mina kunder inbokade. Det här kom innan en kund. Jag tog mina kunder. Vad ska jag göra nu? Sen så sa du får liksom leda det här bygget själv. Så att jag gick till Stockholms Hems egna byggare. För de skulle ge oss en nyckel. För när vi skulle få flytta in och börja bygga. Och då sa jag så här, kan ni tänka vara kvar 2 veckor till och bygga klart min salong? Och då gick de med på det. Jag fick en offert och gick med på det. Så jag fick ta ett lån. För att jag hade inte de pengarna egentligen. Mm. Vilken grej. Ja, jag kom ihåg, jag kände mig så utsatt. Jag vet inte om jag var så extra känslig för att jag var gravid. Men jag kände mig så utsatt då. För jag kände inte att man hade någon. Mm. Och jag kommer ihåg att han bara, ah, men ge mig liksom ritningen och ge mig, alltså, ge mig elplanen. Alltså, du fattade ingenting. Jag var så här, va? Han bara, men de här skisserna som jag har skickat därifrån henne, han bara, de stämmer ju inte. Hon har gjort helt fel. Så jag bara, ah, men visst, jag kommer ihåg att jag var på en fredag, ni får det på måndag. Då skulle vi ses i lokalen. Och så jag googlade, jag bara, hur gör man en elplan, alltså planritning för el? Hur, liksom, hur ska man räkna med vatt? Alltså jag försökte googla allting inför mötet, så jag ritade ett skiss. Jag hade sån A3-papper hemma, jag skissade upp på pappret. Och sen så kom jag bara dit, och då var jag så här själv, så här gravid. Och jag kom med så här 4-5 stora grabbar omkring mig. Och jag var så här, nu ska du luta pappret och nu ska jag se om antingen kommer en garva. Eller så kommer de bak in, nu kör vi. Så det var typ som en sån där spionfilm. Ja, det var verkligen så. Det var så här bara, det fanns bara som en träbänk. Jag tror de använt för att såga upp någonting. Det var bara så en skiva, liksom, ett bordsskiva. Mm. Så jag bara, okej, här ska vi ha det här. Jag bara, det ska vara så här många. Så var han tyst. Han bara, du har missat. Inte shit. Han bara, hur många meter upp ska skenorna vara från golvet? Jag bara, okej, jag var med. Han bara, nej, det är det du har missat. Han bara, jag måste veta hur många skenor. Så tänkte jag, okej, allt. Så jag bara, alltså, ja, hur långt ska det vara? Jag bara, man ska kunna damma av. Han bara, 2,5 meter. Jag bara, men vad är standard? Typ. Men jag kommer ihåg att på den här tiden, det hon gjorde, alla var så sura på henne. Och alla var så att vi ska anmäla henne, vi ska bläta henne på nätet. För hon har gjort stora jobb. Mm. Men jag var så här, nej, det var mitt eget fel. Jag gjorde inte min research. Alltså jag läste inte avtalet. Mm. Och bara det... Det beloppet har jag betalat. Det är en utbildning för mig. Hon lärde mig att läsa avtal. Du ser det så? Ja. Och sen så var jag så här, när jag var färdig, då hade jag liksom varje morgon, jag gick upp vid 5 på morgonen. Jag tog med mig barnen i bilen. Jag gick till bygget. Mm. Pratade med byggarna. Sen fick jag åka tillbaka till Hägersten för att släppa av barnen på förskolan. Så gick jag tillbaka till andra salongen för att ta kunder. Mm. Och efter, innan jag gick hem så gick jag förbi bygget. Så jag projektledde i det här bygget. Och jag kom ihåg att efter när jag var färdig tänkte jag att hon har ändå lärt mig, så hon var ganska billig. Jag har ju lärt mig att bygga ett café. Jag har lärt mig liksom och projektledat ett bygge. Alltså jag kan saker som jag egentligen anlitar någon annan att kunna. Så att jag kände att det var ganska, jag kom billigt undan. Mm. Jag såg det som en stor lärdom. Och det löste sig. Så att året slutade ganska bra, men det var ett tufft år. Och det påminner mig också om att det som tar på mig, det är när jag inte kan prestera. Så det, när jag inte kan leverera något jag lovat, då känns det som ton som kan få mig att bryta ihop. Prestationen. Mm. Falsk stolthet. Ja. Eller stolthet. Ja, det är det. Så jag tror det är det. Ja. Och då kommer vi till den tredje omgången av drivkrafter. Ja. Vad var det för drivkraft här, tror du, i livet? Där handlar det bara om att jag kommer ihåg att jag sa, jag pallar inte med det här längre. Mm. Nu har jag fått nog. Men då sa jag så här, vet du vad, jag kommer sluta när jag är färdig. Och jag vet om att när man är färdig, då vill man ju inte sluta. Mm. Men mitt drivkraft var att göra ett så bra jobb och sen bara sälja. Jag sa inte det till någon. Jag sa bara till mig själv, jag kommer sluta när jag är färdig, för jag pallar inte längre. Okej, okay. Så första är mamma. Ja. Ska ha det bra. Dotter ska ha ett husdjur. Ja, det är för sig nu. Okej. Okay. Ja.
men det... Emellan där var det typ att jag ska liksom bara leverera, sen kan jag lägga av. Liksom okay. att kunna lägga av. Ja. Och sen nu, och sen den här sista då. Mm. Mm. Okej. Okay. Intressant. Ja. Jag tänker så här, det finns en annan grej som jag har funderat på. Mm. Kring att man har tre titlar, olika faser i livet. Mm. Ska vi försöka avsluta med det? Mm. Kopplar du min fråga? Jag tror det. Mm. Alltså jag tror att det är, första blir väl livets resa, tror jag. Mm. Andra blir väl ta sig till final, tänker jag mig. Mm. Och tredje blir väl att vinna. Mm. Okay. Jag förstår. Mm. Så du körde livets resa för att ta dig till final genom vinst. Mm. Varje förlust är en vinst. Det är ganska bra citat, Sara. Som du har fixat för dig själv nu. Ja, är det? Vad tycker inte du? Jag vet inte. Jag är bara Sara. Jag vet inte. Fast det är inte så bara. Du vet, vi har alla någonting. Mm. Du sa ju det själv. Superkrafter. Mm. Och vi får ju dem. Mm. Som till exempel de som inte har barn. Mm. När man får barn, då fattar man. Ja. Då får man en extra grej. Precis, precis. Din superkraft är att du är väldigt pragmatisk. Och i nödsituationer så liksom agerar inte du på känsla. Nej. Och liksom förvirring. Utan du tänker logiska tankar. Mm. Och låter känslorna hanteras senare. Mm. Det du inte får glömma, det är de känslorna som ska hanteras senare. Så att du inte ligger där i skymundan. Nej. Bra. Bra. Jag är jätteglad att du kom. Ja, men tack så jättemycket för att du ville ha mig här. Jag vill bara säga till dig att du har värsta poddrösten. Har jag det? Ja. Är det sant? Ja. Vet du om att jag skämdes för min röst fram tills typ efter gymnasiet? Sjukt, jag också. Ja. Alltså folk var så här, men folk kunde säga så här, vem är killen i bakgrunden? Mm. Men nej, det sa Sara. Så att jag hela gymnasiet, jag försökte göra till mig, alltså göra min röst mycket ljusare än vad den var. Mm. Sen så var det faktiskt, när jag var på en basketmatch, så var det coachens man sa, vem är den där tjejen i bakgrunden? Så hon låter så jävla bestämd. Han låter på att hon har pondus. Det kändes ju bra. Så då, det var det som fick mig att vara stolt över din röst. Mm. Ja, jag också så här. Hör min röst på inspelen så är det som att jag vill be alla jag pratat om hela livet om ursäkt. Ja, men jag förstår. Jag förstår. Ja, så börja podda du. Ja, kanske. Vi kanske gör det snart. Ja. Då kommer vi outa din podd här. Mm. Finns ingen än. Nej, det finns det inte. Alltså jag är så glad att du kom. Tack för den här resan. Tack så jättemycket. Det är verkligen modigt av dig. Tack. Och fint av dig framförallt. Tack. En ära för mig. Mig med. Tack. Tack.